Tusen tack. Det här var en låt skriven av Isak. Isak, vill du säga några ord om din låt? Nej. Har den en titel? Nej. Nej. Okej. Okay. Grymt. Då går vi vidare till en låt som jag har skrivit. Och den heter Wheels. För att vi höll på att spela en fantastisk låt av Kenny Wheeler på Ensemble Man Mass när jag skulle skriva den här låten. Och jag blev lite förälskad i den kompositionen, så då snodde jag lite changes från Kenny Wheeler. Yes, Wheels, här kommer den. Thank you.
Tack så mycket. Nu lämnar jag över micken till Simon och så ska han få berätta om sitt partitur. Ja, men tack så mycket. Nästa låt kan vi kalla Att vandra genom en labyrint. Jag har faktiskt också tittat tillbaka till min barndom och vad jag brukar göra på högläsningen i skolan. Det enda jag gjorde var att rita små labyrinter som jag sen gav till mina kompisar och så skulle de försöka lösa. Det tyckte jag var kul i alla fall. Jag tror inte att mina kompisar tyckte att jag var lika kul. Men så har jag använt mig av den här tekniken som jag övade på och att rita labyrinter. Liksom. Och sen så tog jag ett A3-papper och körde liksom. Det finns 8 utgångar. Varav det finns bara en utgång. Man startar då i mitten. Så att när jag kom med den här kartan eller labyrinten till ensemblen så bad jag alla att försöka hitta ut. Vilken då ingen har gjort förutom jag. Sen så finns det en massa siffror i labyrinten och det har lite mer med kompositionen att göra. Alla har 4 stycken unika lappar till sig själva. Att vandra genom en labyrint. Thank you.
Andreas har inget att säga om sin låt, men vi tänkte att vi spelar den ändå.
Vi har kommit fram till kvällens sista låt och därmed sista låten för jazzklassernas uppspel för den här gången. Adam, vill du berätta om din låt? Min låt har fått namn Tövack. Vi har kommit fram till kvällens sista låt och därmed sista låten för jazzklassernas uppspel för den här gången. Adam, vill du berätta om din låt? Min låt har fått namnet Terra Incognita, som är latin och betyder något stil med okänt område. Och det syftar i det här fallet lite på att jag inte komponerat så mycket tidigare. Så det är lite, lite okänt område liksom. Så jag hittade det coola uttrycket. Man brukar använda det förr i tiden, upptäcktsresor, när de inte har upptäckt ett område på kartorna. Så brukar de skriva Terra Incognita. Back in the days. Yes. Så den där får han fått heta det. Lät coolt med, så det tog. Ja. Det visste inte ens vi i bandet. Måste säga att du verkar otroligt välbevandrad för att vara på okänd mark. Okej, och jag vill innan vi spelar bara passa på att tacka alla som har spelat de här två dagarna och vår tekniker och vår filmfotograf och alla som har hjälpt till att få det här att hända. Så en stor varm applåd för gänget. Thank you.
Tack.